meter och kan nog definitivt utmana. Men Marcus Gustafsson fick det perfekta hoppet. Mot Linus Andersson och ner mot andra platsen. Han kommer mot hårdhållen, så är det fortfarande Marcus Ilfors som håller täten för Andersson. Forslöv, Emelie Andersson på en fjärde, Linus Breding på en femte. In i alternativet så går det Thomas Forslöv och Emelie Andersson då. Kommer det väl att tappa en placering i alla fall, Emelie Andersson, men Forslöv kommer ut på en tredje position. Och då kommer han upp hjärtan på både Marcus Ilfors och Linus Andersson där framme. Bra beslutet av Forslöv att bryta in redan där istället för att ligga med och trängas lite grann, så bröten har han ju hängt på att det är mycket sånt som tar Andersson. De kan inte komma ifrån, om det skulle passa Torslöv handen i handsken nu så skulle ju Linus Andersson gå in och ta alternativet så att han får fritt att jaga på Silfors. Det gör han också, dåligt alternativ där Linus Andersson ställer sig lite på tvären. Vi ser om Breding kan utmana på tredje platsen här. Ja, Linus Breding kommer också på innekanten utan Linus Andersson. Andersson kommer tillbaka in och små personer och kommer runda över hoppet. Andersson, Breding, sida vid sida, vi får gå in, men det är Breding som håller tredje platsen. Fortfarande i täten och så är det Silfors och Forslöv. Men det är fördel Forslöv just nu. Forslöv och Forslöv. Marcus Gustafsson, 2.21.3. Det är tiden att slå för Forslöv. Silfors ska in i alternativet nu, det vet Forslöv om. Ställer sig brett Silfors och Breding går runt. Breding går runt. Linus Andersson upp då på tredje platsen. Silfors kommer att klara sin andra plats där. Han gör ett ruggigt dåligt alternativ, Marcus Silfors tyvärr. Han kommer till redan på början. Hela banan i alternativet är fortfarande Thomas Forslöv som kommer att få målflaggan först utav dem alla. 2.22.8 på Thomas Forslöv. Då är det fortfarande Marcus Gustafsson som har bästa tiden på 2.21.3.